Ja, då hälsar vi välkommen Ida Holmlund, och du är från universitetsbiblioteket här i Lund. Och du har råkat ut för lite grejer här som liknande av det Erika pratade om. Ja, ja. Får vi se vad ni lärde er av vattnet då? Ja, exakt. Ja, mitt namn är som sagt Ida Holmlund och jag jobbar som konservator här på universitetsbiblioteket i Lund. Jag ska börja med att prata om vad vi jag ska prata om vad vi lärde oss av vattenläckorna som uppkom vid installation av ett sprinklersystem här på UB 2014 i samband med en ombyggnation. Jag börjar med en kort redogörelse av vad som hände och lite om räddningsarbetet, och sen så slutligen då vilka lärdomar vi har dragit av det hela. Ja, 2014 så skulle UB samla alla medarbetare under ett tak. Man gjorde om vinden till kontor för att de 32 medarbetare som var på annan adress skulle flytta in. För att få göra detta så krävde brandskyddsmyndigheten att man installerade sprinklers. Så det gjordes alltså i första hand för människors säkerhet och inte för samlingars säkerhet. Men det är ju såklart bättre med böcker som är lite blöta än böcker som har brunnit upp. Så att, ja. Men man installerade alltså i publika lokaler, i kontor, i öppna magasin, men inte i säkerhetsmagasin. Och det är några år sedan, mycket har hänt sedan dess, och framför allt så kommunikationsvägar och så har blivit bättre sedan dess, som ni kan ha med er. Ja, så det som inte kunde hända då, och som alla vet, om det någon gång det händer, så är det ju vid ombyggnation och renovering. Och det hände hos oss tre gånger. Den första läckan, den var inte, alltså den hade inga stora konsekvenser. Däremot så läckte det på 8 ställen i de publika lokalerna. Det var vid driftsättning av sprinklersystemet, och det var bara 4 böcker som drabbades. Men däremot, som ni ser här, så kom det, ja, det var lite fixligt, sorry. En annan sak är dokumentation. Det är alltid svårt att komma ihåg när man är mitt uppe i någonting. Men ja, det är i alla fall en monter som är täckt med vatten. Och lyckligtvis så var det en tät monter, helt enkelt. Men ja, så 8 ställen läckte det på första gången. Och då hävdas det att de jobbade hela, det här var på fredagen, det hävdas att de jobbade hela helgen för att fixa det här med sprinklersystemet. Men sen måndagen efter så tog jag och några kollegor, inte ett ont anande, en kopp kaffe i lunchrummet på morgonen när vi fick höra att det läckte vatten över datorerna i det publika. Och det var inte riktigt vårt område med datorer, men vi gick ner och kika i alla fall. Och synen som mötte oss var personal i full sving med att torka och rädda böcker som från vatten som droppade mellan 2 hyllor i referensbiblioteket från ett sprinklerrör då. Och det var ingen i personalen som hade vidtalat om att man skulle fylla systemet med vatten igen denna morgon. Denna gången var det cirka 50 hyllmeter som drabbades. Och eftersom det var i det publika utrymmet så hjälptes alla åt att ta det på vagnar ner i bokbinderiet där vi kunde börja gå igenom materialet. Och tur i oturen, om man säger, så hade vi haft en mindre vattenläcka några veckor tidigare, så delar av personalen var ganska uppdaterade i hur man jobbar vid en vattenläcka. Så därför så var vi flera stycken som kunde hjälpas åt och sprida de kunskaperna. Och vi kan, allting som var blött plastades, och samtidigt så försökte vi då hitta frysar som vi skulle kunna skicka det till. Fuktigt tog som hand direkt, men till slut så blev det att allting fick plastas för att vi hann inte ta hand om det. Och det var 1050 böcker totalt som kom ner till bokbinderiet, men ungefär 200 kunde vi sortera bort direkt som inte hade drabbats alls. Så ja, så cirka 850 böcker då, helt enkelt i den läckan. Ja, så räddningssamarbete. Så mycket som vi fick lov till skickade vi till, eller fick plats med, skickade vi till Biologiska museet här i Lund, till deras frys. Det blev 8 flyttkartonger. Och sen så skickade vi 6 flyttkartonger till Ica Malmborgs.
Och sen så ungefär 40 volymer i vår egen frys. Och resten fick vi ta manuellt för att vi inte hittade någon frys till det. Så då fick vi torka direkt. Och biologen, det är ju sin sak. Det är ju kanske inte så konstigt att vi skickar saker dit. ICA Malmborgs kanske inte riktigt lika självklart. Men vid den läckan några veckor tidigare så hade vi haft kontakt med dem redan. Och vi behövde aldrig skicka några grejer dit då. Men då kunde vi återaktualisera det hela i det här skedet, vilket ju var tur. Och ja, så första veckan så ägnade vi åt att ta hand om det material som vi bara inte hittade någon frys till och komma lite på plats i en organisation. Vi tog in timmisar, framförallt ABM-studenter från utbildningen här i Lund. Och efter en vecka så fick vi plocka in allting från ICA också och ta hand om det för att vi inte riktigt skulle fresta på relationerna. De behöver ju platsen till annat, tyvärr. Och sen därefter så kunde vi ta det lite lugnare och vi fick låna frystork från Historiska museet här i Lund. Lovisa Dahl, konservator, hjälpte oss med frystorkningen. Det tog ungefär ett år sammanlagt och bli färdig med böckerna. Vad gäller själva sprinklersystemet så i det här skedet så tog man ett steg tillbaka. Sprinklerföretaget hyrde in ett annat företag som gick igenom hela systemet. Våning för våning. UVs inblandning trappades upp rejält och man såg till att vara involverad på ett helt annat sätt än tidigare. Och framförallt så ställde man helt andra krav. Sen efter detta så var det ingen provtryckning utan att plasta in allting. Och man beslutade till och med att hålla stängt i 2 dagar, vilket tydligen är lite unheard of i biblioteksfären. Den är väldigt mycket mer serviceinriktad än vad jag hade kunnat föreställa mig. Så kom då dagen då de skulle göra ett nytt försök. Man skulle testa systemet igen. Och eftersom det behövde göras när ingen var i huset så skulle det ske efter stängning. Och det var fredag en vecka innan jul. Det sammanföll med firandet av min svågers 40-årsdag, så att jag fick lov att komma lite sent. Vi skulle ha kontakt under kvällen, men det var sprinklerföretaget, det inhyrda företaget, det var hyresvärden och sen så var det min chef, avdelningschef Eva Nylander, som var på plats då under tiden de körde den här provtryckningen. Och 8:30 så var middagen över och jag ringde för att kolla hur det går. Hon sa, men det går bra, vi sitter här och tittar på mätaren då, som ni ser där att de gör. Men vi kom ändå fram till att det är lika bra att jag kommer in för säkerhets skull, för man vet ju aldrig vad som händer, som ni vet. Jag var i Malmö, så jag gick till tåget, satt mig på tåget i lugn och ro och då ringer telefonen igen. Och då var det Eva som ringde och skrek, nu small det! Och då höll de precis på att springa upp. De var på suterrängplan och det var på 4:e våningen som det hände. Denna gången så hade man, ja precis här, small det då. Denna gången så hade man plastat in allting. Det vi ser här, det är stor, eller det vi ser här, det är storfilianshyllorna som han står vid här och som där är avtäckta. Och det var där som röret, eller som det small helt enkelt. Och de är ju väldigt djupa och man har inte lyckats lägga plasten hela vägen in till väggen. Utan det ser ut som en fästen i framkant. Men det är, antagligen så är det så att det är 2 hyllor som är sammansatta för att det ska vara så djupt. Vilket gör att det är en spricka i mitten. Så det här var enda stället där det faktiskt kunde hända någonting. Och det gjorde det ju såklart som det gör. Men nu hade vi i alla fall förberett oss med akutlåda och telefonnummer. Och jag hade till och med ringt och kollat jourer hos frysföretagen i området och sådär. Men i alla fall så hade vi 2,5 timme för oss. Vi fick inte tag i någon frys och ICA fick ställa upp igen. De stängde 11:00. Det gick snabbt. Och våra lärdomar. Ett nätverk, alltså vare sig det handlar om formella nätverk som här med universitetet, att vi har så många i samma organisation. Eller om egenskapade nätverk i form av telefonnummer till närmsta matvaruaffär. Så det gör ju jättestor skillnad att bara ha etablerade kontakter från början. Det gör stor skillnad för oss. Och också den lilla läckan vi hade varit med om, de 2 förberedelserna gjorde ändå stor skillnad. Så minsta lilla förberedelse, även om man inte har en hel katastrofplan på plats,
Så det lilla man kan göra gör en väldigt stor skillnad. Vi har även haft obligatorisk kurs i RVR för personalen efter detta. Och sen så en stor lärdom för mig personligen var att det är det här med den jobbiga konservatorn som man inte får lov att vara. Det är ju farligt ändå. Man blir inte inkluderad i beslut om man ställer för mycket krav. Och man är ju rädd för att ställa för höga krav för att då fasas man ut lite i sidan. Och det är ju en sak internt, men att externt så är det inte riktigt samma, vad ska man säga? Man kan inte agera riktigt likadant externt i såna här fall. Jag tänker att där måste man vara den där jobbiga konservatorn många gånger, som är lite jobbigare än vad som är bekvämt för en själv. Och sen så är en engagerad personal alltid väldigt viktigt. Folk som stiger fram när det krävs. Det gör ju hela skillnaden. Mm. Var det på minuten? Ja, du blev lite stressad. Ja, jag fick en sån här en minut på slutet och då hade jag alldeles för mycket kvar. Men vi var helt upptagna av den här rafflande historien verkligen. Och det är jätteintressant. Det är värdefullt att du delar mer av de här erfarenheterna. Hur känns det? Är det carte blanche då från ledningen att du får prata här om era misstag? Ja, det är inga konstigheter. Det känns väl... Alltså, det känns ju ganska självklart att man ska dela med sig sen rent personligt. Det är klart att vi hade kunnat förbereda jättemycket mer, och det är klart att det finns inte att vi inte hade en katastrofplan på plats första gången. Alltså att allting inte var, att kommunikationen med sprinklerföretaget inte hade funkat ordentligt. Vi hade inte stenkoll på vad de gjorde. Alla de sakerna, det är klart att det är ju inte... Men det är ju inte... Ni är knappast ensamma om det. Nej, precis. Men det är det jag tänker. Men det är klart att... Det är väl lite dubbelt, men det är självklart att man ska dela med sig av erfarenheter. Det är ju så vi lär oss. Ja. Har vi någon fråga här till Ida? Ska jag bli jätteduktig på att se händer i luften? Ja, här har vi en fråga. Ja, Åsa Stenström, Västerbottens museum. Tack för en jätteintressant presentation och beklagar vilket elände ni har råkat ut för. Men det jag tycker... är spännande är just det här att ni har samarbetat med ICA. För jag tänker också, skulle det hända oss, vad gör vi? Var det självklart för ICA att säga att yes, ni är välkomna till vårt frysrum? Eller hur gjorde ni det konkret? Ja, det var det faktiskt. Alltså, jag bara ringde dem helt enkelt. Alltså, det var aldrig några konstigheter. Vi förklarade läget och då ställde de upp. Men däremot så... tänker jag att särskilt då andra gången när det var ganska mycket material, så var det nog bra att de hade hört talas om att det här kunde hända tidigare. Så att det är klart att det är nog bra att kanske ha pratat med närmsta frys innan. När jag jobbade med det här för 10 år sedan ungefär, då fick jag höra att matvaruaffärerna inte ville ha in material som kunde vara kontaminerat på något sätt. Men ja... Det var ju rent vatten. Ja, jag vet inte, det kan ju också spela stor skillnad. Det är sant, har jag inte tänkt på. Hade vi någon mer fråga här? Nej, men då är det säkert. Då tackar vi dig jättemycket, Ida. Tack.